Ja, Erik Källgren, poängvinnare kan man väl minst sagt säga om din insats idag. Ja, det kändes bra. Det fick kliva upp där och ta något friläge och någon straff där i slutet. Så att, det är jättekul. Det känns bra. Ja, vad tänkte du när Panten hade straff där och vi har 2-1 bara till oss? Men jag hade bra självförtroende när jag gick in i den. Det känns som jag har en bra känsla när jag kom till frilägen och straffar. Så att, det kändes bra. Det känns som ett bra chans för mig att bli matchvinnare. Det känns som att frilägen är lite av din grej. Du har räddat väldigt många sådana under säsongen. Ja, men jag har en plan bakom det. Och det finns en strategi där som jag satt. Det är ingenting som bara blir slumpvis varje gång. Utan jag har ändå en plan för vad jag ska göra. Och det funkar bra den här säsongen. Specialstuderar man alla spel eller har man någon egen liten variant man kör? Det är mer att jag har en plan för vad jag ska göra. Utan jag har inte jättekoll på faktiskt hur skyttarna gör och så. Utan det är mer att jag ska ha stenkoll på vad jag ska göra. Vad säger du om matchen i övrigt då? Jag vet inte. Jag tycker ändå att vi är äger stora delar av matchen. Och de får några strölägen sådär. Och vi har ganska mycket powerplay. Och inte alls. Då har vi ett boxplay om ens det. Så att, det känns ändå som att vi äger matchen. Men kanske inte hänger dit våra lägen. Men nej, det är jäkligt skönt att vi lyckas vinna till slut. Det är en svår match för dig att spela när man står ganska långa stunder. Alltså inte orörig, men det händer inte så mycket. Nej, så har det varit till och från den här säsongen. Utan man får inte jättemycket skott, utan de kommer lite så där till och från. Och när det väl kommer något så kan det vara bra lägen, och då gäller det att man är på tå. Det känns som att jag var idag, så det är bara att försöka ta med sig den här känslan in i de här två sista fighterna som är kvar. Ja, hur viktigt blir det nu då inför fredagens match mot Oskarshamn, din gamla klubb? Ja, det stämmer. Nej, vi har haft tufft mot dem under säsongen. Men det gäller att vi gör en topprestation och höjer vårt spel ännu mer. Jag tycker vi kan höja oss på en del punkter inför den matchen, och jag tror det kommer krävas. Låter bra. Stort tack för ikväll då, så ses vi på fredag. Tack.